Hej och välkomna till avsnitt 5 av recensionsserien där Intersport är sponsor. Ännu en gång ska vi ta oss en titt vad som finns i den kultförklarade Intersportlådan. Jag kan knappt bärga mig för att se vad som finns i den. Tada! Ni ser inte än. Nej. Tada! Nike Junior Mercurial Superfly VFG. Perfekt passform. Vi har en skön mellansula. Det är svårt att visa upp den. Det är lite som känslor. Man måste lita på vad andra säger. Jag har väldigt svårt att lita på det folk säger. Och har svårt att tolka känslor hos andra personer. Jag har faktiskt svårt att lita på vad du säger, Emil. Jag har faktiskt svårt att lita på vad du säger. För du säger så himla mycket om de här skorna för varje avsnitt som går. Men är det du säger sant? Det har jag börjat ifrågasätta nu. Jag tycker det är dags att vi ifrågasätter det Emil säger. Den här skon har en karbonsula. Det här materialet är det. Ja, fast är det verkligen det? Här har vi en logga. Du säger att den har perfekt passform. Ja, den har det. Perfekt passform. Ja. Ja. Men kan jag få se dig testa den då, om den har så perfekt passform då? Men Joel, den här skon är alldeles för liten för mig. Hur ska vi då kunna veta om det är sanning du säger, va? Den här skon har en strumpliknande ovandel som bidrar till den perfekta passformen. Du säger det här med perfekt passform om och om igen, men hur ska vi veta att det är sanning, Emil? Viktor och jag, vi undrar. Vi såg på Discovery Channel igår och vi fick lära oss igår att man ska ifrågasätta sig. Man ska ifrågasätta. Hur ska du bevisa? Du sitter här och berättar. Hur ska du kunna bevisa att den där har perfekt passform, va? Bevisa det! Kom igen! Bevisa! Vad tycker du om passformen? Jag tycker att det är väldigt bra, men den är lite lång, men perfekt. Perfekt passform. Mm. Vem var det? Emil. Va? Vem var han? Perfekt passform.